Vi är redo för matchstart. Södertälje mot Modo här i Scania-rinken. Sylvander framför mål. Sylvander där nu. Karlqvist. Över till Jonsson och då kommer det 1-0. Modo hittar över centrallinjen. Det gjorde man också i förra matchen som här, och det får man utdelning på. 1-0. Upp till Hjelm. Lillevall där framför mål, lägger för Hjelm. Gör mål! Det är kvitterat till 1-1, Andreas Hjelm. Ja, men vi pratade om powerplay innan matchen och båda lagen får utdelning här i första perioden. Blomstrand. Karlqvist vinner pucken där, har med sig Sylvander. Karlqvist, gör mål! Patrik Karlqvist, 2-1 till Modo. Stark prestation av Patrik Karlqvist. Karlqvist till Jonsson. Och där är Tambellini till Karlqvist, och det är vackert, och då är det 3-1. Det är tomt mål och Karlqvist tvåmålsskytt. Från ingenstans är Modo gör mål här, och vilken öppnande passning från Adam Tambellini till Patrik Karlqvist som får ett helt öppet mål. Nolinder. Så är det Lindbäck där som går på kropp. Nolinder där som fick ta emot tacklingen. Här Tambellini i mål! Vilket avslut! Adam Tambellini, 4-1 Modo! Han är den spelare som inte har gjort mål i den här kedjan, men han visar här att han ska inte vara sämre än de andra två, Jonsson och Karlqvist. Viktig 1-20 kvar för Södertälje. Blomstrand, ge mål! Ludvig Blomstrand trycker in reduceringen 2-4. Han kan skjuta, det vet vi. Och hans 13:e mål den här säsongen. Lillevall. Blomstrand, ge mål! Ludvig Blomstrand, 2-målsskytt. Och Södertälje kryper närmare. Tambellini till Karlqvist. Tambellini igen. Karlqvist. Och det är mål! Patrik Karlqvist med direktskottet. Och det är 5-3 för Modo. Och vilken utdelning Karlqvist har haft. Det är ju sanslöst. Gustafsson. Berg. Ja, mål! August Berg hittar en lucka förbi Lundin. Och 4-5. Det är reducerat igen. Hugo Gustafsson mot Nolinder. Blomberg där också. Och bra läst. Och Tambellini är snabb. Är först på pucken. Och Adam Tambellini avgör den här matchen i tomkasse. Och Adam Tambellini, tvåmålsskytt. Och Modo vinner på bortaplan. Och Modo vinner andra raka. Och kom hit med 3 raka borta förluster. De har tagit 3 viktiga poäng också på borta is igen.